Det blev en väldigt tuff utmaning för Rosengård som får möta Wolfsburg som är regerande mästare. Och här kommer det att krävas allt för att Rosengård ska kunna slå dem. Men de har en bra trupp och en chans. Bättre lottning då för Linköping som får möta Bröndby, där jag ger Linköping ganska goda chanser att kunna vinna. Det tråkiga för turneringen är ju att det inte är någon sidning i lottningen, så att man kunde ha kvar de bästa lagen längst i turneringen.